filmen i lärarens hand kan göra undervisningsstoffet levande för eleverna och ge verklighet och atmosfär. Den kan ta dem med till främmande länder, till pulserande centra för modern civilisation, lika väl som till trakter där människorna alltjämt lever lika primitivt som våra förfäder för tusentals år sedan. Den kan ge dem glimtar från gångna tider och händelser, kanske dramatiska, som vid kung Birgers rådsbord. Ikväll kommer stora ting att ske, och dig Knut Johansson lämnar i uppdraget att fängsla ärtigarna. Förlåt mig konung, men djävulen måtte inget er en sådan plats. Eller sirliga, som vid tjusarkonungens hov. Med mikroskopets hjälp kan filmen öppna andra främmande världar för elevernas ögon och tränga ända in till cellernas fördolda livsyttringar. Den kan föra in i klassrummet naturens eget ljud. Och på en kort stund kan den låta dem uppleva en utveckling som kanske i verkligheten tar veckor eller månader. Men det räcker inte med att man kan sätta in filmen rätt i projektorns mekanism och trycka på startknappen. Att undervisa är något mer än att förevisa, och är man inte uppmärksam på den skillnaden kan man inte heller räkna med att få ut ur en film allt vad den skulle kunna ge eleverna. Det är till exempel inte bra att samla olika stadier och åldrar på en gång till en skolfilmvisning, även om ett sådant arrangemang kan förefalla bekvämt. Massvisningen ger lätt en känsla av biomatiné. Man är främst inställd på underhållning och inte på att lära. Många filmer på en gång ger inte heller det bästa utbytet. I synnerhet om lärarna, som här, inte i förväg vet vad som ska visas och därför inte haft tillfälle att förbereda eleverna. Yttre omständigheter kan också verka störande. Här fördröjs till exempel visningen av att filmrummet inte gjorts i ordning på förhand och att magistern inte har sin film och projektor klar för visning. Små förargliga malörer kan ju inträffa. Här är nu salen fylld och eleverna tittar förväntansfullt mot filmduken. Men alla ser inte bra. Inte det här småbarnen till exempel, som sitter längst fram och vid sidan om duken. De måste snart bli trötta. Ett verkligt kraftprov är det också att med bibehållen koncentration sitta och se hela raden av filmer, särskilt om det behandlar vitt skilda ämnen. Och behållningen av filmerna blir inte heller den bästa när det ena intrycket suddar ut det andra. För mycket stoff ger övermättnad, och den uppmärksamhet som filmen har så god förmåga att väcka, den trubbas så småningom av. Man sitter bara och låter sig matas, om man inte söker pigga upp sig på annat sätt förstås. Men låt oss sluta upp med felfinnandet. Något år senare har vår magister funnit en bättre form för sin filmanvändning. Nu ska det bara bli en film och bara för hans egen klass. Han bor nära skolan och idag har han tagit hem projektorn för att köra igenom filmen i lugn och ro. Hans sjätte klass håller på med Afrika och filmen ska få ge atmosfär och glimtar från en negerby.
I kommentarbladet som följer med filmen står textlista, upplysningar kring innehållet och ibland synpunkter på filmens användning. Magistern stannar filmen ett ögonblick för att anteckna något om jordförstöringens verkningar. Nu återfinner vi magistern i skolan. Det är rast och han får hjälp av eleverna att förbereda geografilektionen. Johan har fått förtroendet att köra projektorn och magistern påminner honom om hur man kontrollerar att filmen är rättspolad. Så börjar geografilektionen som vanligt och pågår en stund. Det är fråga om några införingsstammar i Afrika just nu, om hottentotter och börsmän, om kikuyor och zuluer. Claes har någonting på hjärtat. Han har idag tagit med sig ett nytt tillskott till Afrikabordet som eleverna själva har ställt i ordning. Det är ett lån ur mormors mors bästa gåbortshatt. Plymen passar bäst i Saharas sand, tycker Claes. Och den hamnar vid sidan om kakao, kokosnötter och annat som påminner om Afrika. Men så börjar man närma sig filmen om införingsbyn. Magistern förbereder just nu eleverna och berättar att zuluerna förr var ett mycket krigiskt folk och att zulumannen än idag tycker att det är under hans värdighet att sköta vanligt arbete. Vi ser i alla fall här i filmen att han hjälper till att bygga stommen till hyddorna. Är det det enda han gör då? Ja, det får du ta sig efter själv i filmen. Så antecknar magistern ett par ovanliga ord som förekommer i filmen, kalebass och kral, och förklarar deras innebörd för eleverna. Och så är man då framme vid själva visningen. Eleverna är vana att placera sig så att ingen kommer för nära duken och inte heller för långt bort. Sitter det sedan inom en vinkel på 60 grader så ser alla bra. Projektionsduken kommer upp och gardinerna åker ner i sina lister så dagsljuset inte kan skäla sig in. Johan tänder ledljuset vid projektorn. Och så kontrollerar magistern att allting är som det ska. Filmen rätt insatt och motståndet på rätt spänning. Och så är visningen igång. Afrikafilmen är en stumfilm. Magistern gör ett och annat inpass där han anser att det behövs. Men inte på ett sådant sätt att elevernas uppmärksamhet splittras mellan att se filmen och lyssna på honom. Eleverna får gärna komma med frågor under visningen. Man kan också talas vid efteråt och gärna köra filmen på nytt om det skulle visa sig lämpligt.
När visningen är slut så bygger man vidare på filmens impulser i det fortsatta arbetet. Christer och Siv har sökt sig till klassbiblioteket för att få veta mer. Andra skriver ner sina intryck i en uppsats. Snart har inspirationen från filmen också gett färg åt klassrumsväggen. Greger har åstadkommit en mustig bild av Makito själv, Zulu-hövdingen, i festlig kostymering. Och det andra har brett ut sig på en stor målning ut med hela väggen. Vi lämnar nu sjätte klassen på de varma breddgraderna och konstaterar att vi alldeles tydligt är på hemmaplan igen. Närmare bestämt någonstans i Mellansverige, på väg att besöka en liten B2-skola där man också ska se film. Skolan ligger långt ute i bygden, men med bussen kommer film och projektor från centralskolan. De stora pojkarna hjälper här till med grejerna. Och kamraterna väntar med spänning. Den här läraren har en fjärde och en sjätte klass i sin avdelning. Han har i god tid förvissat sig om när han kan få de önskade filmerna och har i viss mån kunnat anpassa sin undervisning därefter. Fyrorna håller just på med skogsbruket i Norrland och nu ska de få se en film om skogsavverkning. Läraren har använt filmen förr och kommer väl ihåg innehållet. Den visar en rad arbetsmoment och han tänker denna gången ge elevgrupperna i fyran olika arbetsuppgifter i anslutning till filmen. Eleverna blir på så vis direkt engagerade under visningen. Hur gör man när man fäller träd? Vad sker innan stockarna förs bort? Medan fjärdeklassarna går för att se film ute i korridoren får sexorna gno med räkning. Det träd som ska fällas stämplas under sommaren. Pojkgruppen längst fram är på helspänn. Avverkningen sker sedan på vintern då det går lätt att transportera timret. Skarpt jobb, tycker Birger. Nästa grupp passar på. Grupperna samlar sig nu kring sina uppgifter. De går igenom vad de sett, gör anteckningar och tar reda på mer i böcker. De ska sedan få illustrera sina redogörelser med ljusbilder som ansluter till filmen. På så sätt får man också en god repetition av hela förloppet. Nu är grupperna klara med förarbetet. Gustav sköter småbildsapparaten och någon annan ur gruppen ska få berätta. Nils får börja. Redan på sommaren så stämplas träden. Och då gör de sådana märken som på trädet där uppe. Och så fortsätter Nils sin skildring.
Han berättar om skogshuggarnas verktyg och om hur de hanterar dem och sätter färg på det hela genom att själv visa hur det gick till i filmen. Han berättar om sågningen. Det behövs goda krafter för att få det stora trädet att braka omkull. Det var ett strångt jobb i alla fall. Birger drömmer visst om att få krypa i arbetskläderna och ta ett karatag själv för att få fart på spelet. Jag vill också hälsa på hos de små barnen i en småskola där de använder film. Och då tar vi och följer med de här barnen som tycks ha en stor och djup hemlighet. Kanske något till fröken. Våren som dukar upp så många nyheter ute i markerna är naturligtvis med också inne i klassrummet. Våren är småskolans intresseområde just nu. Kanske har Kristinas hemlighet med våren att skaffa den också. Här får fröken. Vad har du med dig? Åh, en fågel. Ja. Har du gjort den själv också? Här ska ni se vad Kristina har gjort. Med ägg och allt. Är det någon som har sett ett riktigt fågelbo någon gång? Ja, så fortsätter man att samtala om bo och ägg och ungar och mera som hör ihop med våren. Det behövs tid för att bli hemmastad med det nya och smälta alla intryck. Här är klassen igång med läsning. Så steg hon upp i lådan och lade sig på äggen. Där låg Snövit i 3 veckor och värmde äggen. Nu börjar det bli dags att visa en film. Lärarinnan berättar först en del om vad barnen ska få se. Det trubbar inte av, snarare ökar intresset. Barnen kan också få träna sig att iaktta. Kan du se hur gör hönan när hon ruvar? Hur länge ruvar hon? Filmen som barnen får se visar både ruvning och kläckning i en lugn bildföljd. Fröken läser texterna högt. Det är så olika med läsfärdigheten och hon får bäst fram det väsentliga i den. Barnen har inte svårt att följa med när filmen är anpassad efter stadiet och de är förberedda på innehållet. De lever intensivt med i denna lustbetonade undervisningsform. Det är också skönt att få sitta i den vana omgivningen. Och om intrycken hopar sig får man gärna ge luft åt dem omedelbart. Det är ingen som blir störd av det. När man sedan har fått berätta om allt man lärt och om allt man tyckt så behöver inte händerna vänta länge på att forma intrycken från filmen i alldeles personliga stilar. Någon gång kan det väl också hända att eleverna inspireras att gå ännu längre. Det skulle väl knappast förvåna
och Magnus goda omsorger om fåglarnas bosättningsbekymmer också skulle leda fram till en direkt praktisk påföljd. I den här filmen har vi sett några exempel på filmvisning i varierande former. Vissa drag har dock varit gemensamma, och det kan anses vara grundprinciper för en god undervisning med film. Vi sammanfattar dem så här. Visa inte många filmer i följd om olika ämnen och för olika stadier. Det är bättre med bara en film och för en klass, eller åtminstone bara för elever på ett och samma stadium. Anslut filmen så nära som möjligt till den aktuella undervisningen. Förbered er själv genom att se filmen eller i varje fall genom att studera kommentarbladet. Förbered också eleverna och inrikta gärna deras iakttagelse på särskilt viktiga punkter i filmen. Utnyttja filmens lärdomar och stimulans i det fortsatta arbetet i klassen. Väl använd är filmen ett mångsidigt undervisningsmedel som kan föra yttervärlden in i klassrummet. Och som kan ge eleverna kunskaper och impulser att sedan ta med sig från skolan ut i livet.